kommer från vänster, kommer från Jas, vänsterfot. Utelosa fanns där. Och Sara. I boll in, den är bra! Den är riktigt bra! Det är 1-0! Hammarby! Och det är Saidi som gör det! Vänder över till vänsterfoten och så ett perfekt inlägg mot den mötande Saidi som sätter lite med pannan och så är drömdebuten ett faktum då. Riktigt, riktigt vackert mål. Bra. Ja, Larsson. Mot om Dreiken, men slagen kommer upp igen. Men den har borta, klacken jublar. Att det var offside, det var det känslan, absolut. Ska vi se här. Eller inte. Nej, det var det nog inte. Eller inte. Nej. Kolla på den här ytan för Saidi. Jätteyta för Saidi. Att göra sitt andra mål i Hammarby tröjan. Räddning räddar. Det är knappt spelat en kvart, Johan. Och det kommer mer från Ludvigsson. Men det är en flagga som åker upp. Det är en flagga som åker upp. Ja, den såg mer korrekt ut än... Som jagar, ingen som är i närheten. Han släpper det mot Besara. Vidare till Ludvigsson. Här kommer läget för Ludvigsson i mål! Det är 2-0 Hammarby! Besara, två nyckelspelare för Hammarby. Får inte komma rättvända från för Elfsborgs försvar, ser vi. Bojanic då som släpper till Besara och så direkt djupt på Ludvigsson. Det är ingen offside på Ludvigsson. Och Ludvigsson kan ha runda rönning. Ludvigsson avslutar i mål! Det är 3-0 Hammarby! Ludvigsson är två målskytt! Ganska kantig också. Det var, jag tror det är en